Henrik Ullsätter heter jag och bygger min nya bil som blev beställd för ungefär ett år sedan. Jag heter Filip Wernerfur och jag jobbar som säljare här på Finnvedens lastvagnar som vi är nu. Vi är i Jönköping och sålt bilen till Henrik. Ja, men vi har en Volvo FH16 750 som ska bli är en tungdragare. Först beställdes som en 4-axlad bil för att senare bygga på en 5:e axel i Holland. Ja, lite annat skåp och så har de byggt ner i Holland också. Och nu har de kommit till Sverige för slutmontering egentligen. Vad ser vi och vad ska det bli? Ja, nu är det rätt mycket som är avplockat och avmonterat så sett. Men det ska ju bytas lite. Solskyddet ska dit ett annat, det sitter inget där nu. Det ska på ett älgstaket i fronten för att kunna fästa lite lampor och lite brillastskylt och plus att det ser ganska snyggt ut med. Så... Låda på taket, rotorljus. Ja, det ska på mig, ja. Det är en Volvo, eller nej det är ingen Volvo originalfärg. Torres de Green heter den. Det är en färg som Transab i Jönköping i grund och botten använder. Och åkarna som kör för Transab ska försöka ha den här färgen. Det är en metallic-lack. Jag tror inte att det är en Volvo-färg i ursprung, men Volvo har den i sitt sortiment i alla fall och det är ingen speciallack för Volvo så, utan vi kan få den från fabrik. Jag hade för mig att det är en Alfa Romeo-färg från början, men det... Jag har också hört det, men i Volvos värld heter den Torres de Green i alla fall. Men det kan säkert stämma att det är en alfalack. Vi har byggt egentligen en tridenbil i grund och botten här hemma i Sverige där vi har byggt en framaxel och 2 drivande axlar och en löpaxel. Det vi har gjort sen är att vi har lagt på en Volvo-axel på en fabrik uppe på ramen. Kört ner bilen till ett ställe som heter Terberg nere i Holland som i grund och botten håller på med terminaltruckar och andra truckar. Men då har de monterat en 5:e axel på bilen. Men det är en original Volvo-axel som de har monterat där nere då. Som gör att vi får upp totalvikten en hel del och lastkapaciteten ganska mycket. När man monterar en 5:e axel på det här chassit så tappar du väldigt mycket i ramen. Så vi har ju fått flytta upp dieseltank och flytta upp batterier. Hydraultanken är flyttad. Och när det ändå skulle göras har vi då valt att, jag har väl valt att det skulle byggas ett skåp som täcker in detta. Så i mitten av det här skåpet vi ser så har vi dieseltank, hydraultank. Längst upp till höger så har vi batterierna och sen är resten av skåpet ren förvaring. Öppna sidorna är ju ren förvaring. Det är värme i skåpen är det. Så det är ju rätt så passande för både handskar och spännband och med sånt som man vill ha torrt och varmt. Och här har du hyllplan, på andra sidan så kan du hänga. Ja, precis. På andra sidan så har vi valt att sätta verktygstavlor då, både på dörren och på insidan av skåpet. Frågan är bara hur du ska nå till översta hyllan. Det börjar bli lite kämpigt. Nej, men vi har ju fått rätt så schyssta stegar får man ju säga. Så till och med en kort person som jag kan hit når jag utan problem i alla fall. Men ska jag byta batterier och lyfta ner dem då är det ju Hultman som får komma hit och göra det. Skåpet är byggt i rostfritt och det är ju liksom laserskuret. Så det vi fällt in uppe i skåpet det är ju så mycket smidigare för dem att göra. Vi skickade ju ner alla lamporna från Strands ner till Holland så har de fått alla mått och kunnat laserskära hela skåpet och så att det passar. Så där uppe har vi valt, jag hittade de bakljusen från Strands för bra länge sedan egentligen. Det var väl då jag började forska lite i om godkänt och de hade allt man behöver ha men... Och det började väl egentligen på trailern för där har jag sån platsbrist när det gäller lampor. Så att jag ville liksom ha små enkla ljus med kanske många funktioner i. Och då var ju det här fantastiskt bra. Jag hade någon form av tanke att jag vill ha det väldigt symmetriskt, att det ska liksom se likadant ut. Så det som kommer hänga efter kommer gå väldigt symmetriskt och i samma form som bilen får man säga när det gäller all belysning egentligen. Både blixtljus och sidomarkeringar och bakljus och arbetslampor. Och vi har ju möjligheten att koppla ihop allting så när du har kommit hit med trailern sen så kan vi ju koppla ihop alla blixtljus och allting så att allting synkar. Effekten av det blir ganska häftig. I stort sett varenda lampa är ju mer eller mindre Dark Knight. Och det är just för att jag vill ha ett tema på bilen i grönt och svart. Och även trailern är ju svartlackerad. Och jag måste säga att de är jäkligt schyssta. Alltså både, det ska vara ett schysst ljus när de är tända givetvis. Men om de ser bra ut när de är släckta med liksom. Ja, här får man faktiskt ge all cred till. Jag vill ju ha samma. Det är också Hultman lite pappa till för han tyckte att jag ska absolut inte ha originalbakljus på en bil som är så pass speciell och nu får jag tacka honom efter då men då frågade vi CCH om de kunde bygga någonting. Vi hade väl egentligen inga idéer själva mer än att det skulle vara ganska slimmat och
Jag behöver platsen här, det får inte sticka ut för mycket bakom chassit för då får jag inget svängrum till trailern. Det var ju ganska häftigt när vi gjorde dem. De började nog med dem och ritade dem, att de gick ut här någonstans. Sen satt vi nere i Holland och vi ritade tillsammans med dem och vi lyckades att slimma ihop dem väldigt bra. Så att, annars var ju vi tittade ju på typ att bara ha något rostfritt först och bara fällt in lamporna, men det är en snygg detalj. Det blev riktigt bra. Och som sagt, när vi kom ner till Holland och såg dem först på ritningen där, så jag fick lite hjärtklappning. Vi skrek rakt ut båda två att det här kommer aldrig gå. Och han lyckades ju rätta till det där det tog ju inte 15 sekunder i hans ritning. Så, jag vet inte hur mycket han tog, men han tog nog 7-8 centimeter på. Och bara lyckades liksom. Det är riktig millimeteranpassning och till och med mindre än så kanske. Han kunde liksom zooma in på varenda liten mutter verkligen och se den i sån jäkla skärpa. Så det sitter ju på exakt samma avstånd som det gör uppe på skåpet. Sitter det även här bak. Här har jag dock fått sätta dit en lampa till då, så vi har dimljus i mitten som man måste ha, vare sig man vill eller inte. Och sen sitter det ett blixtljus ute på hörnet eller på kanten, som det även gör där uppe på skåpet då. Och sen har Lukas monterat lite arbetsbelysning här bak med då, och där har jag kört President rakt igenom, och det är 70 wattarna, för de har jag testat innan på mitt gamla ekipage och det är ju ett jäkla ljus i dem, plus att de är fantastiskt stryktåliga. Jag har inte bytt någon än så länge, så det är bara att tacka och ta emot för bra kvalitet. Jag har visserligen sett krocktesterna när jag gör på dem och det vore ju märkligt om de gick sönder av att sitta på bilen då. Nej, vad har de gjort mer där nere? De har ju byggt sidokjolar, säger jag. De har byggt de här skärmkilarna där de har fällt in sidomarkeringar från Strands med då, som faktiskt är lite så mörktonade som de får vara utan att ta bort reflexen helt och hållet då. Jag kan väl säga att jag jättegärna hade haft ett par mindre sidomarkeringar som kanske inte är godkända då, men då kommer problemet på trailern istället, att det går inte montera de där, och då har jag hellre ett symmetriskt intryck på både bil och trailer och likadana lampor än att få massa olika lampor. Ja, men det är ju tanken att det ska komma lite inredning med. Du ska väl klä hytten och bygga ljud när vi är färdiga här? Inte jättekomplicerad inredning får jag väl säga ändå, men ändå, ja, det blir bakväg, tak och det man kanske ser med blotta ögat, och sen har jag väl inte tänkt att jag ska lackera någonting. Det blir ganska mycket Henrik, det blir ganska stilrent. Så ganska enkelt men prydligt och snyggt. Först skulle jag väl egentligen bara bygga ljud, och det blir inte heller något överdimensionerat kanske, men den ska upp till Borlänge och byggas ljud uppe på BRL där. Och han har ett färdigt kit för Volvo som han sätter i till en jäkligt vettig, bra peng. Och där har jag pratat med andra som har satt i samma. Och det blir en sjuk skillnad till väldigt enkla medel. Ja, men det blir lite bruna mattor, bruna gardiner, och det blir... Bakväggen är ju delad original, och då har jag tänkt att köra brunt ner till för att kunna hålla det rent lite lättare. Och sen blir det inte riktigt vitt, inte riktigt beige, utan något mellanting uppe i taket och övre väggarna då. Och vem vet, vi är inte där än, men nej, lackera något ska jag inte göra. Det hinner ändra sig. Ja, jo, risken är. Du skulle inte skicka bilen till Holland och bygga 5 axlar och skåp heller, så att mycket har ändrats längs vägen. Så. Jag vet inte om det är Filip som övertygar mig eller vad det är egentligen. Typiskt säljare. Hur är det att jobba med Henkes bil, Lukas? Ja, men det är kul. Det är kul med stora leveranser. Du har väntat länge på den här. Jo, men det har vi gjort. Vi vetat om att den ska komma hit. Under tiden var i Holland så visste vi att vi skulle bygga bilen här. Så... Han har gått och frågat varje vecka, tror jag, i 4 månaders tid till slut. Så. Ja, men det har man ju sett fram emot. En trygghet även för mig att veta att en mekaniker som är intresserad och tycker det är roligt gör ju oftast ett riktigt bra jobb med. Vi har väl fått allting som har lackat svart i alla fall. Och sen så är det lite gröna detaljer som kvarstår med solskydd och kebablåda och... Vad ska du ha i staketet? Du ska ha 4 extra ljus, bred lastskylt, inga blixtljus, de sätter vi i grillen sa vi, va? Eller i fronten. Och sen har vi fått på en blixtljusramp på taket. Jag sa att jag ville ha den sittandes rätt så diskret, och det tog ju ändå typ 2 dagar innan jag såg att den ens var monterad. Så hur fan vi ska se den, det vet jag inte. Men... Fäll hytten och åk. Nej, men det sitter en Monitum blixtljusramp där uppe. Jag tror den är 1800 mm ungefär. Gavlarna har jag sett hur de ser ut. Det kanske bara är de man har monterat. Det är bara 2 ändar så. Ja, men jag snålar in där, Henke. Jag sa att ta dem till en annan bil. Volvo har ju varit så schyssta och säkerhetstänkt där och satt en kamera här som var helt fantastisk. När jag körde hem bilen från Holland så var det verkligen, du hade ju full sikt i döda vinkeln måste jag säga. Och sen sätter jag en lampa som kommer
skymma lite grann, det kan jag väl erkänna. Och planen är väl att det ska bli en kamera även i solskyddet som kommer fånga det som inte den får på bild. Framåt i alla fall. Ja, precis. Så fort den är färdig så åker vi ner till VM-trailer i Härryda och hämtar en trailer. Kopplar ihop allt Ja, och precis. så, Se så att allt funkar, men det tror vi. ja, absolut. Men vi ses i Härryda om inte annat.